Ja, vill man formulera det så, så då kan man ju förenkla det men jag tror att, som sagt, då blir man dum i huvudet. Har du någon relation till de här? Bägge två är supertrevliga. Är väldigt vänliga och behagliga som, som människor. Men Fredrik har ju... Han är ju lite ursprungsmänniskan till det kaos som vi har. Det som sossarna sen förvärrade. Han har haft goda intentioner, säkerligen, utifrån sin, liksom näst en nyliberala bakgrund om, om idén om fri invandring. Invandringen är liksom grunden till alla problem som är i Sverige eller? Om vi inte har haft invandring då hade vi inte haft några problem. Det, det är så man ska tolka, tolka det hela. Ja, är man helt dum i huvudet så ska man Nej, tolka men det alltså så. det blir det alltså, helt, det, Jag det. tycker jag, även men... att retoriken runt det hela förenklas. Att det är, man pekar på en grupp och att det är, det här, det är de här Nej, jag grupperna människor som är man... problemet. Jag tycker ibland kan det bli lite så här förenklat att man säger det är invandrarna som är liksom...